Vad härligt det ska bli nu när vi äntligen får prata lite film med Nils Petter Sundgren. God morgon. Välkommen. God morgon. Du har väl med några filmer, hoppas vi. Ja, det har jag. Ja. Jag ska bespara er del av jobbet i alla fall, men fråga er först. Tror ni att George W. Bush, tror ni han går på bio mycket? Nej. Jo, jag tror han har en hemma bio med 5.1 ljud och så sitter han där och tittar på någon Villa Västern. Det tror jag. Mm. Men jag tror inte han gillar de filmer som görs i Amerika just nu som har politiskt innehåll. Därför att det är en trend som mycket uppmärksammar att man har kritisk Bush och USA-kritiska filmer som gjorde i Amerika. Alltså. Bara på Oscarsgalan så kunde man se det. Man har tidigare kunnat se Michael Moore och många andra. Man kunde se filmer som handlar om homosexuella, eller hur? Och man kunde se filmer som är direkt kritiska, filmer som granskar de amerikanska reaktionärerna på 50-talet och mycket annat. Och nu så kommer till börja med en film som heter Syriana. Och den handlar om amerikansk fuffens i oljebranschen idag. Och väldigt hårt. Men samtidigt är pilen inte riktigt exakt träffad. Men den här är väldigt intressant. Här spelar i alla fall, här handlar om en man som är emellan. Han är gammal CIA-man. Men han är privatspelare lite grann. Han har ingen förtroende riktigt. Han svävar emellan. Hans liv är i fara. Det handlar alltså om det fula spelet bakom oljemiljarderna. Och det är George Clooney. Han förstår själv att man är ute efter honom. Och nu går han till motanfall. Han ger sig på en mycket rik oljetajkon och hotar honom att gör någonting åt mig. Då jävlar får du se. Nu ska vi se. I got a peek at your file. You're a good man. One whose experience is narrow and deep. Your entire career, you've been used. And probably never even known what for. I didn't used to need to know. In this town, you're innocent until you're investigated. Innocent until investigated? It's nice. It's got a nice ring to it. If anything happens to me or my family, an accident, an accusation, anything, then first your son will disappear. His body will never be found. Then your wife. Her body will never be found either. Now, this is guaranteed. Then whatever is the most dangerous thing that you do in your life, it might be flying in a small plane, might be walking to the bank, you'll be killed. Do you understand what I'm saying? I want you to acknowledge that you do understand so that we're clear and there won't be any mistakes. Mm. Tänk att Bengt Magnusson har slagit sig in i oljebranschen där. Ja visst, och faktiskt med stor framgång. Men Clooney, det är någonting annat än vanliga tjusiga glamorösa Clooney det här. Och han gör den här typen av roll väldigt bra. Han är tydligen starkt politiskt engagerad för att han gör en annan film som kommer snart som heter Good Night and Good Luck som heter handlar om senaten kommunistjägaren Joe McCarthy på 50-talet. Det han gjorde väl så bra så att han fick en Oscar för just detta? Ja, han fick en Oscar för bästa biroll. Ja, just det. Och han fick en Oscar för bästa manus för den andra filmen. Mm. Så det är roligt. Men den här filmen är ju väldigt intressant att se, men samtidigt har den svagheter. Den vill så väldigt mycket och de här spionintrigerna är så in i helsike tillknutna och konstiga. Så det här borde ha varit en tv-serie. Den är över 2 timmar, men det räcker inte. Jag har inte sett någon kritiker som riktigt har förstått vad som händer i filmen och vem som gör vad till åt vem. Det är ett minus, va? Och det där är ett minus och därför får den tyvärr inte mer än 2 stycken solar. Mm. 3 solar. Annars så tycker jag att ämnet är stort och kommer att göras mer åt det här hållet. Men 3 solar är det. Och Clooney, det är en intressant ny karriär som han kan fortsätta på när ungdomens första skönhet avtar. Och kan bli allt mer lik Bengt Magnusson. Ja. I alla fall. Det här är ett viktigt, stort ämne. Nu ska vi göra ett litet, oviktigt ämne men en kolossalt charmfull film i alla fall. Och den heter så mycket som Citronträd och motorolja. Och det handlar, den kommer från Nya Zeeland. Och det handlar om en man som är en äldre man, kanske min ålder, som är Anthony Hopkins.
Och han är alldeles galen i sin gamla Indian-motorcykel från 20-talet. Mm. Som han kan köra utav helsike fort. Och nu har han för sig, vid Salt Lake City i närheten där ute i saltöknen, gjort det. Så har man ett stora spektakel där man mäter, slår världsrekord ideligen. Och dit åker han. Och det är inte världens lättaste grej. En gubbe kommer med en Indian från 20-talet och säger att jag ska ställa upp. Och det är fruktansvärda svårigheter att få göra det här verkligen. Men han ger sig fan på det. Han klarar sig fram med vådliga äventyr, erotiska och andra. Men ingenting hindrar honom med målet. Målet är att han jobbar sig över och motorcykeln kommer i en låda. Och nu är det dags för racet. I hope the old man doesn't make a fool of himself. Yeah. Here we go. In there. Okay. Oh, no, I'm ready. Let's go. Start pushing. Come on, put us aboard. Det där verkar vara en kanonfilm. Ja, men sen drar det på allvar. Ja. Och han kör, men det blev våldsamt för att den börjar svaja. Så då reser han på sig och halvstår i den här farten. Ja, det är faktiskt rolig och charmig. Bra titel också. Ja. Citronträd och motorolja. Ja, och det är därför att citronträdet, han har hemma har ett träd, han pissar alltid på trädet. Och motoroljan är annars inte lätt att förstå. Ja. Men alltså, det är en slags manligt åldrande. Och... Ja, just det. Det är som Rocky på äldre dagar. Så. Ja, kanonfilm. Ja, när får en trea för att det är en obetydlig film, men den är charmig. Istället för terapi. Och han har själv sagt att det här är den roligaste inspelningen han har varit med om. Och det säger inte så mycket därför att filminspelningar brukar vara skittråkiga. Mm. Men det är intressant för det blottar lite grann om betygssättningen. Alltså obetydlig film, charmig, tre. Ja. Betydande ämne, men lite dåligt gjort, också tre. Ja. Hade det varit betydande och... Ja, någonstans. Gjort, ämnen, så här betygssättningar är ju alltid lite godtyckliga. Ja. Ja. Jo, men det är de ju därför att det finns... Det är inte matematikprov det handlar om. Nej. Exakt. Kärden efter så lägger vi ingen vikt vid det. Nej, men jag tycker inte det är viktigt. Men nu ska vi se, för att nu... Det här var alltså en film för entusiastiska gubbar, kan man säga. Och även andra som kan tycka det är roligt. Men nu ska vi ha ett för damer i yngre medelåldern. Som tycker att de börjar bli lite gamla för väldigt unga älskare. Om det finns sådana personer, det vet jag inte, men filmen utgår från det i alla fall. Och då ser vi att den här kvinnan, det är Uma Thurman, som nu har uppnått den aktningsvärda åldern i filmen av 37 år. Är man medelålders när man är 37 år? Ja, jag ska säga, hennes komplex är det, inte i min definition, men hur som helst, vad som är medelålder, vad som inte är medelålder, vet jag inte. Nu ska vi se i alla fall, hon förälskar sig häftigt, hon är nyskild efter 9 år trist äktenskap. Och så träffar hon en ung grabb, och det blir omedelbar kärlek. Och han är 23 år och dessutom jude, vilket för henne då är ett väldigt problem. Inte för honom. Han intygar chevaleriskt att det är ingen ålder, 37 år. Men hon tycker det. Så går hon till en psykiater. Det har gått till länge. Och denna psykiater kommer att göra en upptäcka. Ni som är, så ser hur klyftiga ni är här, ni förstår vad det är hon upptäcker under den här scenen. Ja, det kan bli så. Ja. There are some countries where I could get arrested for this. I mean, 23? I thought you said he was 27. Did I? I did. I'm sorry. What does he do? He's an artist. Where does he live? Grand Street. Okay. Our time is up, and I will see you on Monday. Of course. Are you okay? Yes.
No. Yes. I mean, I'm fine because I have to be somewhere. Okay. Bye. Bye. Där är hemligheten nu. Ska vi höra testa er? Har du fattat? Alltså, hon har ju naturligtvis en relation till snubben. Ja, en form av relation. Vem har relation till snubben? Psykiatrinken har en relation till hennes älskare. Och din uppfattning är att den reaktionen består av? Det är förstås mamma. Ja. Ja, relation, mamma. Ja, det här. Så är det i alla fall. Det här scenen är rolig och skådespelerskan som heter Uma Thurman med Meryl Streep. Mycket bra, men filmen är mycket dålig. Det är en otroligt fånig historia som prisar dessa två kvinnor. Men det hjälper inte, den får en tvåa ändå. Men den som tycker om fåniga filmer med bra skådespelare. Jag tror jag ska se den i alla fall. Ja, varsågod. Tack så mycket för denna vecka. Tack själv. Nils Petter, välkommen tillbaka. Tack. Mm.